Den här föreläsningen handlar om slumpförsök med två föremål. Föreläsningens mål är att kunna rita ett utfallsrum vid slumpförsök med två föremål samt att kunna använda utfallsrum för att beräkna sannolikheter vid slumpförsök med två föremål. Även om målet för föreläsningen är att lära sig att hantera utfallsrum, så börjar vi med att lösa ett exempel utan att använda oss av utfallsrum. Det gör vi för att bättre förstå vilka principer som gäller då vi hanterar sannolikheter med två föremål. I många tärningsspel där man spelar med två tärningar är dubbel ett det sämsta man kan få. Hur stor är sannolikheten att få dubbel ett när man kastar två tärningar? För enkelhetens skull så kommer jag i den här föreläsningen att anta att vi har en blå och en röd tärning. Det här problemet kan vi lösa med samma princip som när vi har en sannolikhet med ett föremål. Alltså till exempel när vi kastar en tärning. Formeln vi använder då är antalet gynnsamma utfall delat på antalet möjliga utfall. Här har jag skrivit att p inom parentes 1,1 är lika med. Men det menas att vi vill beräkna sannolikheten för att den första och den andra tärningen visar 1. Vår formel berättar för oss att vi behöver två värden. Vi behöver antalet gynnsamma utfall, alltså antalet utfall som ger dubbel 1. Vi behöver också antalet möjliga utfall, alltså det totala antalet utfall som finns när vi kastar två tärningar. Vi börjar med att titta på antalet möjliga utfall. Om vi ska ta reda på detta så får vi göra en undersökning som gör att vi får med alla alternativ. Vi börjar med att tänka oss att vi kastar den blå tärningen och att den då visar en etta. Nu ska vi kasta den röda tärningen. För denna finns det 6 möjligheter. Den kan bli en etta, en tvåa, trea, fyra, femma eller en sexa. Ifall den blå tärningen hamnar på en etta så finns det alltså 6 utfall totalt. Ifall den blå tärningen istället visar en tvåa så finns det ytterligare 6 stycken utfall. 2-1, 2-2, 2-3, 2-4, 2-5 och 2-6. Vi är nu uppe i totalt 12 möjliga utfall. Ifall den blå tärningen istället hamnar på en 3, så finns det ytterligare 6 stycken utfall. Nu är vi uppe i 18 utfall. Ifall den blå visar en 4, så har vi 6 utfall till och vi är nu uppe i 24 utfall. För en blå femma får vi ytterligare 6 utfall. Och ifall den blåa tärningen visar en sexa så får vi 6 stycken utfall till. Det totala antalet möjliga utfall får vi genom att ta 6 gånger 6, vilket blir 36. Vi ska nu ta reda på antalet gynnsamma utfall, alltså hur många utfall det är som ger oss dubbel 1. Av alla dessa möjliga utfall som vi har ritat upp så är det bara ett enda som ger oss dubbel 1. Och det är när den blå tärningen och den röda tärningen visar en etta. Antalet gynnsamma utfall är alltså 1. Vi får då vår sannolikhet genom att ta antalet gynnsamma utfall delat på antalet möjliga utfall, vilket blir 1 delat på 36, vilket ungefär är lika med 0,028 eller 2,8%.
Den metod vi nyss använde kan bli svår att använda då uppgifterna blir mer komplexa. Det kan då vara svårt att få överblick över hur många möjliga utfall man har. Därför är det bra att lära sig att använda sig av utfallsrum, eftersom det ger en mycket bättre överblick. Vi tar ett exempel för att visa hur det går till. När man spelar Monopol kastar man 2 tärningar och flyttar sedan spelpjäsen lika många spel som antalet prickar tärningen visar. Hur stor är sannolikheten att man får flytta spelpjäsen 9 steg? Precis som tidigare så ska vi använda oss av formeln antalet gynnsamma utfall delat på antalet möjliga utfall. För att ta reda på dessa så ska vi nu rita ett utfallsrum. För att göra det så skapar vi en form av tabell. På den ena sidan sätter vi de olika värden som den blå tärningen kan anta. Och på den andra sätter vi de värden som den röda tärningen kan anta. Eftersom frågan gäller att vi ska lägga ihop resultaten av den röda och den blå tärningen, så skapar vi vårt utfallsrum genom att vi för varje ruta tittar på tärningarnas värde och lägger ihop dessa. Den första rutan nere i vänstra hörnet får vi till exempel genom att lägga ihop den blå tärningens värde, alltså 1, med den röda tärningens värde, också 1. Detta ger oss resultatet 2. I rutan ovanför får vi resultatet genom att lägga ihop den blå tvåan med den röda ettan, vilket ger oss 3. Vi fortsätter uppåt. Blå 3 plus röd 1 ger 4. Blå 4 plus röd 1 ger 5. Nästa ruta blir 6. Och den översta rutan blir 7. Nu börjar vi på nästa rad. Nu ska vi lägga ihop den röda 2:an med den blå 1:an. Det ger oss 3. I nästa ruta, röd 2 med blå 2, alltså 4. Fortsätter vi på detta sätt får vi 5, 6, 7 och 8. Om vi fortsätter att fylla i tabellen efter samma princip kommer den till sist att se ut så här. Det är detta vi kallar för ett utfallsrum. Utfallsrummet ger oss en mycket tydlig överblick över samtliga möjliga resultat. I uppgiften frågades det om sannolikheten att vi ska få resultatet 9. Tack vare vårt utfallsrum så kan vi enkelt hitta hur många utfall som ger resultatet 9. Vi ser här att det finns 4 stycken 9 i vårt utfallsrum. Då är alltså antalet gynnsamma utfall lika med 4. Antalet möjliga utfall är detsamma som alla utfall i hela utfallsrummet. Eftersom utfallsrummet är en kvadrat med 6 gånger 6 rutor så har vi 36 möjliga utfall. Sannolikheten att få resultatet 9 får vi alltså genom att ta 4 delat på 36, vilket ger oss cirka 0,11 eller 11%. Svar: sannolikheten är cirka 11%. Testa nu gärna att lösa ett par uppgifter med hjälp av utfallsrum. Kolla sedan så att ni har uppnått målen för föreläsningen.